Ja, och då tar Veckomagasinet plats en stund framöver med inslag laddade från trakterna runt omkring Växjö. Och idag är det lite speciellt för det är nämligen säsongsavslutning. Ja, nej, bli inte ledsen nu. Nej, håll tillbaka tårarna. Vi får tänka på det där tråkiga efterprogrammet. Okej, är vi överens? Ja, bra. Då tar vi och fokuserar på inslagen istället. Lotta på Smålandsposten i Växjö tar och berättar om Smålandspostens historia. Och vi får även musik från den gångna helgen. Och då handlar det om Lucia-helgen och Lucia-tåg från Älmhult. Får en glad och värmande julhälsning från en av våra nya medlemmar, Attention Kronoberg. Intervju med Oliver Rosengren och biskopen Fredrik Modéus från en adventskonferens som spelades in i måndags med viktiga frågor om bland annat utanförskap. Biskopen Fredrik Modéus, han beger sig sedan ner till tågstationen i Växjö för att skicka en julhälsning till oss alla. Vi tar även fram Lasersvärden och blir enade tillsammans med Viktor som gör en recension av Star Wars-spelet Battlefront så här i Star Wars-tider. Avsluta med att kolla in Regionteatern Ungas Instagram-julkalender som idag är framme på lucka nummer 18. Ja, det är ju fredag och det är 18 december. Så det stämmer ju. Lucka nummer 18 ska vi ta och öppna. Och även hela gångna veckan, det är ju så det går till. Ja, som du hör, det är helt enkelt en fullspäckad säsongsavslutning. Vad gör du? Dennis står så grön och grann. Vad gör du? Dennis står så grön och grann i studion. Och då tar vi och fortsätter. Ja, Daniel gömmer sig här i kulisserna emellanåt och tar fram de juliga känslorna som du märkte här. Ja, han springer runt och är så himla glad. Och det är så det ska vara i en säsongsavslutning av Veckomagasinet. Vi ska ta och bege oss till första inslaget och då handlar det om Smålandsposten. Och då ska vi få veta ett och annat kring just historien bakom tidningen Smålandsposten. Men vi firar ju 150-årsjubileum nästa år. Smålandsposten startade 1866. Det ser lite annorlunda ut nu för tiden och därför tog jag med den här bilden från Vi i femman när de ställer upp i radions tävling där. Och som ni märker så är barnen som ställde upp fotograferade av sina skolkamrater ju. Vi tänker att alla har ju chans numera eller möjlighet att publicera sig och sprida information. Det som inte var så lätt tidigare för 150 år sedan. Men det var faktiskt två lärare som startade tidningen en gång i tiden. Jag har ju lyssnat på din föreläsning nu. Och vad tycker du är de största stegen Smålandsposten har tagit? Att de här liksom som har tagit er, som har varit lite speciella? Om man tittar tillbaka den grunden som jag tycker var intressant när jag själv läste om Smålandspostens historia. Alltså hur, just det här med att vi tycker att vårt viktigaste uppdrag är att skildra vad beslutar politiker, vad är det som händer i samhället och vad folk tycker och tänker om det, är det bra eller dåligt. Men det här började redan tidigt i Smålandspostens historia. Just när, efter en stor brand, jag tror Växjö har varit med om 12 stora bränder, stora skador på stan som man får bygga upp. Men just när tidningen rapporterade om vad stadsfullmäktige hade själva tagit upp om den här branden och jämförde sen också vad som stod i tidningen om branden, att brandkåren hade kanske inte larmat, kanske var lite långsamma på plats. Och den här diskussionen som bröt ut mellan de som jobbade på tidningen och de som fattade beslut och vanligt annat folk också. Det blev en rätt så hetsk diskussion att tidningen gjorde fel att kritisera då brandkåren. Men det ledde fram till att man beslutades för att på plats ta del av de här sammanträdena i stadsfullmäktige. Så att man redan väldigt tidigt, redan på 1800-talet, tyckte att vi ska rapportera vad säger de? Vad fattar de för beslut?
Och det gör vi ju fortfarande, tycker jag fortfarande är viktigt. Ser Smålandsposten den social media som ett problem eller som en tillgång? Vi har nog valt att se det som en möjlighet för närvarande att nå ut. Vi får helt enkelt hitta andra vägar att nå ut med våra nyheter istället för att skicka iväg dem med järnvägen eller bussen eller dela ut dem med tidningsbud, så delar vi med oss på sociala medier där vi har sett att det blir allt vanligare att det är på det viset man snappar upp nyheter och tar del av dem. Så vi har egentligen inte diskuterat så mycket vad liksom, hur går det för oss, utan vi är liksom, vi är bara där. Ja, nu måste vi liksom använda de här Facebook, Twitter, Instagram som folk använder, att vara synliga där. På nätet visade sig, jag började läsa vår senaste och kollade lite vilka är det som läser smp.se. Då är folk ungefär 50 år. De som läser på papper är runt 65. Ja. Och sen trappar det ner. Och sen försvinner man. Och ingen påfyllning. Ja. Så frågan är ju då, som man även i den senaste statliga medieutredningen tar upp, att det kanske inte kommer finnas någon tidning kvar inom 10 år. I den gångna helgen som har varit kunde man skåda levande ljus som vandrade omkring i våra stugor och kyrkor, eller ja, som i det här fallet en gympasal i Älmhult. Vi pratade såklart om Lucia. Och ett litet Lucia-tåg är det som vi ska ta och kolla in just idag ifrån en gympasal i Älmhult då, som sagt. Det handlar om låten Tänd ett ljus. Ljus och låten rinna, låt all din
ljus. Åh, oh, så vackert. Ja, medan jag står här och nynnar vidare så ska våra nya medlem Attention Kronoberg få skicka en julhälsning till dig där hemma. Jag tänder ett ljus. Hej, jag är Mimi. Hej, det är Jasmin Lilly. Vi är från Attention Kronoberg. Och vi vill önska er en riktigt god jul. I måndags arrangerades adventskonferensen 2015 Samling för sammanhållning i Ulriksbergskyrkan i Växjö. Vi var på plats och dokumenterade detta såklart. Och programmet kan du kolla in på okvplay.se. Och här i magasinet ska Oliver Rosengren, ordförande i nämnden för arbete och välfärd, berätta om behovet av fler gode män och familjehem här i Växjö. Så över till Daniel Westergren som tog en pratstund efter adventskonferensen med Oliver Rosengren. Oliver Rosengren, vi har pratat här ikväll om hur vi kan samarbeta kring att skapa en bättre sammanhållning och motverka utanförskapet. Kan du ta upp några konkreta exempel där du känner att föreningslivet kan vara med och bidra i detta? Mm. Det finns många exempel på vad man kan göra. Det som vi hoppas kunna få till stånd här ikväll är möten mellan föreningar där kanske en fotbollsförening bestämmer sig för att de vill hjälpa kvinnojouren och mejla till sina medlemmar att kvinnojouren söker jourare. En annan förening kanske vill hjälpa Röda Korset att rekrytera fler mentorer till deras viktiga mentor-till-mentor-projekt. Kanske är det någon som vill hjälpa Växjö kommun till och med att berätta att vi behöver god man för unga som saknar egen vårdnadshavare. Och vi behöver fler familjehem som kan ta emot ungdomar som av olika skäl inte kan finnas i sin egen hemmiljö eller som är ensamkommande och inte ska bo på ett boende för ensamkommande utan vara familjehemsplacerade. Vi behöver föreningar som vill engagera sig i att nattvandra för att möta unga som kanske är i svåra situationer eller helt enkelt bidra till mer trygghet på stan sena kvällar. Det finns mycket man kan göra för att tillsammans trygga sammanhållningen i Växjö kommun. Kan du berätta lite mer konkret just kring gode man till en början? Vad innebär det att åta sig ett uppdrag som god man? Det innebär till exempel att man finns med och förvaltar ekonomin för en ungdom. Det innebär att man är en agerande vårdnadshavare, att man hjälper till, tar ansvar för att till exempel ungdomen om man är i behov av medicin får detta, sköter och hjälper till i olika myndighetskontakter och liknande. Det är ett hedersamt uppdrag som för de ungdomar som är i behov av detta spelar en livsavgörande roll. Och det samma gäller förstås familjehem. Kan du berätta lite mer vad det innebär att vara med kring familjehem? Mm. Familjehemsuppdraget är på flera sätt så att säga ett större åtagande. Det innebär ju alltså att man tar emot någon i sitt hem. Att en ung människa får bo i ens hem. Har det som sitt hem. Och det kan handla om ungdomar som av olika typer av utsatthet inte kan finnas hos sina föräldrar eller hos sitt ursprungliga hem. Eller vad som också nu är vanligt förekommande, ensamkommande som kommer till Sverige och som då ska placeras i ett familjehem och ha det som sitt boende. I det uppdraget som givetvis är ett omfattande åtagande men också där utgår då såklart ersättning och man får stöd och hjälp och utbildning för att man efter bästa förmåga ska kunna göra detta. Och det finns många goda exempel. Jag har träffat flera som har familjehem och som säger att det är något fantastiskt och som verkligen förändrar en för livet för att man möter ungdomar. Man får möjligheten att verkligen hjälpa någon som är i svår utsatthet. Även biskopen Fredrik Modéus var på plats på adventskonferensen 2015, Samling för sammanhållning. Och ja, Daniel Westergren, han tog en pratstund även med Fredrik Modéus. Och efter den här intervjun då ska även Fredrik Modéus få skicka en julhälsning till oss som biskop här i Växjö. Så återigen, över till Daniel Westergren. Vi
biskop Fredrik Modéus. Vi har pratat ikväll om hur vi kan skapa bättre sammanhållning och minska utanförskap på olika sätt. Du var inne lite grann på att det finns många olika typer av utanförskap där man kanske inte alltid pratar om alla de här typerna av utanförskap. Kan du utveckla det lite grann? Ja, vi har en medial rapportering som sätter fokus på en viss sorts utanförskap. Nu har det av naturliga skäl varit flyktingsituationen. Det är ju helt självklart på ett sätt. Och samtidigt finns det ju en nöd som pågår hela tiden, som vi inte talar så mycket om. Jag nämnde några exempel innan. Ensamhet, fattigdom, människor som lever i tristess, existentiell ohälsa och mycket mer. Just existentiell ohälsa är någonting som man inte har pratat särskilt mycket om tidigare. Vad innebär det? Ja, man brukar ju säga att man kan ha det jobbigt fysiskt, psykiskt eller socialt. Och jag skulle vilja hävda att den existentiella ohälsan, den som handlar om bristen på känsla av livsmening, riktning, tro, att den skapar en väldig ohälsa i vårt samhälle. Så den behöver liksom räknas med. Jag tror att, vilket jag också tog upp idag, det är väldigt viktigt att vi tar religion på allvar. Vi tror, tänker och bekänner olika. Och om vi inte låtsas om det, som att religionen inte var viktig, då går vi väldigt vilse. Vi behöver ägna mer tid åt att förstå varandras utgångspunkter. Därför att gör vi det och är tydliga med vad vi själva tror, så skapar vi också förutsättningar för att kunna göra gott och göra skillnad tillsammans. Vad tror du det innebär att det inte finns så många plattformar och platser där man offentligt diskuterar de här frågorna i Sverige idag? Ja, det beror på att vi har en tendens att liksom skjuta undan religion så att det blir perspektiv som liksom inte räknas. Och jag nämnde under kvällen en undersökning som nyligen har visat att man talar om religion så i vår skola. Och gör man det så bidrar man liksom till att skjuta undan religionen som fenomen. Och då gör vi oss själva en björntjänst, tror jag. Det är kanske många icke-troende som då säger att ja, men det är klart att en biskop måste säga på det sättet, för det ligger i ditt intresse. Vad gör du och på vilket sätt tror du man kan nå de som inte tycker det är viktigt att diskutera de här frågorna? Ja, jag menar att det är klart att man kan säga att jag säger det för att jag är biskop, men man kan också vända på det och säga att jag är biskop för att jag är kristen och i ett vidare perspektiv tror jag att religionen är en samhällsbyggande kraft, inte en samhällsförstörande kraft. Extremismen i dess olika former är en samhällsomstörtande faktor. Men religionen, den friska religiositeten, att förstå hur viktigt det är att tala om vår samhörighet med det som är större, den bygger samhälle, och det är den synen på religiositet som jag tror att vi måste återerövra. Som kyrka behöver vi alltid vara tydliga med vad vi tänker och tycker och tror. Och det gör att om alla parter är det, så kan vi också respektera varandra. Och respekterar vi varandra så kan vi samverka där vi behöver samverka. Och det vi kunnat se ikväll, det är att vi är många som drar åt samma håll. Så det finns snarare tvärtom, alltså det finns många, vi överlappar varandra i vårt arbete med att göra världen lite drägligare, att göra livet lite bättre, att bygga ett friskt samhälle. Där har vi samma uppgift och det är inte farligt att säga det. Jag vill önska dig en riktigt god jul. Jag står här på stationen i Växjö. Tågen rullar in och människor möts och omfamnar varandra. Julen är en sån där helg som vi
se fram emot på väldigt olika sätt. En del ser just fram emot de här dagarna, mot gemenskap, samhörighet och att få fira de där gamla traditionerna igen. Andra av oss bävar för helgen. Det är dagar av ensamhet, dagar då man påminns om sånt som blev fel i livet. Till dig som har rikligt av gemenskap och samhörighet skulle jag vilja säga, sträck ut din hand mot någon som behöver den. Och till dig som saknar gemenskap och samhörighet önskar jag att du ska hitta en hand att ta tag i, att fatta. Året som ligger bakom har innehållit några förfärliga händelser. Jag tänker särskilt på terrordådet i Paris. I vår tid är det särskilt viktigt att vi söker varandras händer, att vi söker gemenskap och samhörighet och sätt att bygga en värld i fred tillsammans. Ytterst är samhörighet och solidaritet vad julen handlar om. Gud sträcker sig mot oss i Jesus Kristus. Gud vill höra samman med dig och mig. Det önskar jag att du ska få uppleva under den här julen. I onsdags gick den nya Star Wars-filmen av stapeln på biografer runt om i landet. Och Viktor, eller ja, som han också kallar sig, Egon Eagle-kritiker, har nyligen gjort en filmrecension av just ett Star Wars-spel. Star Wars-spelet Battlefront. Det är dags för videorecension som denna gång handlar om spelet Star Wars Battlefront från 2015 till PC som finns även till PlayStation 4 och Xbox One. Det är ett skjutspel baserat på Star Wars-filmerna där man spelar antingen som rebellerna eller imperiet. Spelet kan spelas i första persons perspektiv eller tredje persons perspektiv och finns i olika spelarläge uppdelade i mission och multiplayer. I Mission utför spelaren uppdrag där man kan spela ensam eller tillsammans med andra spelare och belönas med poäng. Det går även i vissa spellägen att spela som en av figurerna från filmerna med bland annat Luke Skywalker, Han Solo och Darth Vader. I only take orders from one person. Me. Got this! Are we having fun yet? Sorry about the mess. Best pilot in the galaxy, right here. I multiplayer finns olika spellägen som är lagbaserade. Många av dem är baserade på kända spellägen som Team Deathmatch och Capture the Flag. Andra spellägen som finns är Walk Assault där rebellerna försvarar sin bas mot imperiet och Fighter Squadron med flygstrider där man ska försvara sin transport. Poängen man tjänar för strider kan spelare låsa upp ny utrustning och nya vapen som går även att uppgradera och det går även att bestämma över sin soldats utseende och gester. Jag har inte spelat så många Star Wars-spel under min uppväxt eftersom jag inte var så insatt i Star Wars-filmerna vid den tiden. Första spelet jag spelade var Star Wars Shadows Empire till Nintendo 64 och blev intresserad av filmerna. Under en senare tid upptäckte jag Star Wars Knights of the Old Republic till Xbox, som inte jag spelade mycket. Jag tyckte sedan att det var dags att spela ett nytt Star Wars-spel efter jag såg Star Wars Battlefront på internet när den presenterades på spelmässan E3 2015 och tyckte att den såg intressant ut och är utvecklad av svenska företag DICE som är känt för Battlefield-spelen. Star Wars Battlefront är ett välgjort, med snygga miljöer, har vapen, ljud och musik från filmerna. Det finns stora områden man kan gå omkring och man kan spela upp till 20 spelare samtidigt.
Det är utmanande och bland de mest välgjorda datorspelet baserat på filmer. Det är en härlig upplevelse där man kan strida som rebell eller stormtrooper. Spelet får betyget 4 av 5. Det var allt för den här gången och tack för att ni tittade. Som du har märkt rullar en kalender här på kanalen. Och på webben också såklart, okvplay.se. Och då är det en julkalender om historiska ting i Växjö. Så kolla in den vet jag. Den finns ju tillgänglig här på kanalen emellanåt och även på webben då, okvplay.se. Men utöver vår egen kalender så produceras en massa andra härliga kalendrar runt om i Växjö på lite olika håll. Och en av kalendrarna som sänds här i magasinet, det är Regionteatern Unga som satsar på Instagram-formatet. Ja, men det är ju ett perfekt format. En lucka på 15 sekunder. Nu ska ni få vara på kontoret. Det här är Andreas och Anna. De är teaterns pedagoger. Anna är danspedagog och Andreas är dramapedagog. Och så skickar jag. Pedagogerna är ute i skolorna och låter eleverna prova på dans och drama. Ja, då tänkte jag att jag skulle prova lite dansmatten idag. Så att ni får prova, för det är sånt jag gör med eleverna. Det är form. Titta här, titta här. Pedagogerna möter både barn och vuxna. Nu ska vi göra en statybild här med Andreas. Så om du kommer och ställer dig här och sen kommer du, så kommer du ställa... Nej, men skit i er då! Nu är vi i teaterns sminklås. Vad fina ni är. Jättefina. Här inne sminkar sig skådespelarna. Och vad tycker egentligen du om det här magasinet? Är det något som ska fortsätta? Är det någonting du tycker är bra? Är det någonting du tycker är dåligt? Tyck till och skicka in dina åsikter till oss här på Öppna kanalen i Växjö. Jaha, nej. Nu kan ju jag inte dra ut på det här längre. Det är slut för idag. Tack för den här säsongen och... Ja, just det. Det får man ju inte glömma. Från mig till dig. Och Öppna kanalen. Alla kollegor och medarbetare här på Öppna kanalen i Växjö önskar dig en riktigt god jul och gott nytt år. Hej då!